Hej! Här tänkte jag prata lite om monogena egenskaper. Mono betyder en. Det innebär att en gen styr egenskapen. Och att det bara är en gen som styr en egenskap är inte så himla vanligt. Tidigare har man sagt att en massa sådana här enkla egenskaper styrs av bara en gen. Till exempel ögonfärg eller förmågan att rulla tungan eller andra sådana saker. Men i realiteten har det visat sig att de flesta är polygena. Det finns flera olika gener som påverkar egenskaperna. Men ett exempel på en egenskap som faktiskt är monogen, det är ärtfärgen, alltså gul eller grön ärta. Där är det inga konstigheter, där har vi bara en gen som påverkar. Och om vi då har dominant eller recessiv, så är det ganska så rakt fram. Men man kan säga att hos oss så är det inte så vanligt. Men annars förekommer det bland växter, till exempel ärtfärg. Det finns fler exempel. När det förekommer bland människor, då handlar det oftast om sjukdomar. Och jag tänkte prata lite grann om monogena, alltså genetiska sjukdomar. Och här finns det många. Oftast, men inte alltid, så är de recessiva. Och det innebär att de inte är så vanliga, för har man då ett friskt dominant anlag så blir man inte sjuk. Om de är recessiva så betyder det ju att man behöver ha få anlag för den här sjukdomen för att den ska dyka upp. Det vill säga, den kräver homozygota, eller homozygoti kallar jag det. Exempel. Vi har sjukdomen som jag pratat om i tidigare filmer, fenylketonuri. Som man testar med PKU-testet. Det här är en monogen recessiv sjukdom. Vi har också till exempel cystisk fibros. Det finns som sagt många fler. Problemet med de här sjukdomarna är delvis att de är mycket allvarliga och delvis att de då är recessiva, gör att om det skulle förekomma samröre inom släkten, om man skulle gifta sig och skaffa barn med någon inom släkten, ett syskon, en kusin, då ökar risken för att sådana här som är relativt ovanliga, recessiva monogena sjukdomar, att de uppträder. Därför så är det ganska vanligt att man inte får barn eller har fått barn med släktingar, även historiskt. Och det här förekommer även bland djur, att de undviker att få barn med nära släktingar. Och delvis så är det ju fördel med variation som säkert har spelat roll, men delvis också det här att recessiva allvarliga sjukdomar dyker upp. Man kallar det ju för inavel när man får barn med nära släktingar. I Sverige så är det olagligt att få barn med släktingar såsom syskon och föräldrar eller sina barn. Men det är inte olagligt att
att gifta sig för barn med sina kusiner. Så här kan det förekomma i vissa fall att recessiva sjukdomar förekommer. När det gäller genetiska sjukdomar. Så kan de vara autosomala. Autosomerna är ju de kromosomer som inte är könskromosomer. Så alternativet är könsbundna. Alltså att de sitter på könskromosomerna. Om autosomalt, det är alltså kromosompar 1-22. Och då kan de vara antingen dominanta. Det är ju lite fel. Eller, nej, jag ska inte skriva så. Jag ska göra en pil. Recessiva. Om de är könsbundna så kan de ju sitta på X eller Y-kromosomen. Men nu är det så att Y-kromosomen är väldigt, väldigt liten. Där sitter i princip bara den viktiga SRI-genen som gör att pojkar i fosterstadiet blir pojkar. Det vill säga ökar insöndringen eller produktionen av testosteron. Och det i sin tur gör att man blir pojke. X-kromosomerna däremot, där finns flera gener. Anledningen till att Y-kromosomerna inte innehåller så mycket gener, det är att hälften av befolkningen, alla kvinnor, saknar Y-kromosom. Då kan inte där sitta någon viktig gen som alla måste ha. Men alla har ju X-kromosomer, så här sitter det viktiga gener. Det finns några enstaka Y-bundna också, men de flesta är X-bundna. De kan ju såklart också vara dominanta eller recessiva, men de är ganska ofta recessiva. Skulle de vara dominanta så skulle det vara, skulle ju alla, både män och kvinnor i släkten, ha det. Och därför är det mindre sannolikt att de är dominanta, om de är allvarliga. När man försöker kartlägga sådana här genetiska sjukdomar i släkten, till exempel för att avgöra om det är en sjukdom som går i släkten, särskilt om man överväger att gifta sig med sin kusin eller någon annan släkting. Det kan ju också vara en nästkusin, eller alltså att man är lite längre ifrån varandra, men det kan ju fortfarande vara så att man bär på det här anlaget. Och i vissa communities där man bara gifter sig inom communityn och den är ganska liten, så är det extra viktigt med den här typen av kartläggningar. Då gör man pedigrees. Eller pedigree. Det betyder gåsfot, och det har nog att göra med formen på hur den här ser ut. Det är alltså en släkttavla. Där man försöker beskriva släkten. Då har vi symboler som vi använder. Om man har en fyrkantig som inte är ifylld, då är det en frisk man eller pojke. Om man har en cirkel som inte är ifylld, då har man en frisk kvinna. Så fyrkant betyder man, cirkel betyder kvinna. Har vi då en fyrkant som är ifylld, då har vi en man, men han har då drabbats av, jag kallar det sjukdomen här då. Det här handlar ju om sjukdomar. Då har vi en sjuk man, och har vi en ifylld cirkel, då har vi en sjuk kvinna. Om man då tänker sig en sån här släkttavla. Nu gör jag ett exempel. Säg att vi har ett par. Man ska rita ett par som får barn. Så sätter man ett streck mellan dem. Och sen så deras barn går ner så här till ett längre streck som barnen st-
sticker utifrån. Någonting sånt. Och i mitt fall här så har vi 3 barn. Det ser ut så här. Och jag tänkte att det här handlar om en sjukdom som är recessiv som vi tar fenylketonuri. Ketonuri. Där stort A betyder frisk. Det är dominant. Och lilla A får betyda sjuk. Det är recessivt. Om man då ska försöka beskriva vilka genotyper de här har. Ofta så är det så att man tittar på en speciell individ som man är intresserad av. Det kallas för en proband. Säg att det här är probanden här, den här kvinnan som har fenylketonuri. Hon funderar då på var hon kan ha fått ifrån i släkten och om vem som mer kan ha det i släkten och så vidare. Eftersom ingen av de här andra har det, varken hennes föräldrar eller hennes syskon, så får man göra en utredning och såklart så ska man gå vidare i större delar av släkten. Här har jag bara med lite grann. Vad man kan dra för slutsats är att eftersom probanden här är sjuk och det här är en recessiv sjukdom, då måste hon ha lilla A, lilla A, som sin genotyp. Om vi tittar på hennes föräldrar så måste hon ju ha fått det ena lilla A från sin mamma och det andra från sin pappa. Men båda är friska, vilket antyder att de måste ha stora A också, båda två. Så de måste ha genotypen stora A för att de är friska och lilla A för att de har fått vidare den till sitt barn. Och här är det då sannolikt, eftersom det här är en ovanlig sjukdom, så är det ju sannolikt att det här lilla A kommer från någon i familjen som, och att de här är släkt med varandra. Det är inte säkert, men det skulle kunna vara. Vad har vi då på syskonen? Ja, det här syskonet är ju friskt. Om vi sen tittar här så kan ju den här ha både stora A från den andra föräldern också, eller lilla A. Eftersom vi inte vet, sätter vi ett streck. Och samma sak gäller för den här brodern. Och det här kan man då göra såklart mycket mer ingående och mycket större. Om vi då har till exempel en X-bunden sjukdom. När det gäller dem så är de vanligast hos pojkar. Eftersom de bara har en X-kromosom. Ofta är det recessiva sjukdomar och ofta förekommer de då mer hos pojkar som drabbas. Och det är då för att de endast har en X-kromosom. Tänkte vi skulle ta ett exempel. Jag gör ett litet streck här för att vi ska se att vi är inne på något lite nytt. Så. Och det finns flera exempel. Det finns blödarsjuka. När det gäller blödarsjuka så är det ett större begrepp. Det finns flera sjukdomar som kan kallas blödarsjuka. Det betyder alltså att om man får ett sår och börjar blöda så läker inte såret som det ska. Men en viss typ av blödarsjuka kan bero på ett recessivt anlag som är X-bundet. Det finns också rödgrön färgblindhet som är ganska vanligt. Men mycket vanligare hos pojkar. Hos flickor så är det mindre än 1% och hos pojkar är det cirka 8%. Och det här betyder alltså att man kan inte se skillnad på rött och grönt. Man ska köra bil. Så får man helt enkelt se om det lyser längst upp eller längst ner och går på det. För man kan inte avgöra om det är rött eller grönt. Och som sagt, detta är ganska vanligt förekommande. Så man ska vara lite försiktig med att blanda rött och grönt om man vill att det ska gå att se skillnad på det. Här kan man beskriva det. Jag gör ett korsningsschema. Eller jag menar, jag ska först ha beskrivningar.
Om vi har en X-kromosom som är sjuk, så sätter jag, symboliserar jag med ett litet streck över. Säger att det är färgblindhet till exempel. Och den är recessiv. En frisk X-kromosom saknar den här symbolen. Och i det här fallet är den där dominant. Vi har en liten pedigree även här. Med föräldrar som är friska. Och även här. Tre stycken barn. Det här är bara ett exempel. På banden här, som är färgblind, en pojke, han måste ju ha sjukdomen, alltså, ska vi se, jag skriver med den blå, X. Men sen så är han ju pojke, det innebär att han har en Y-kromosom också. Och det innebär ju att han har den här sjukdomen. Om vi tittar på pappan, så har han ju också en Y-kromosom på banden, har ju fått sin Y-kromosom från pappan. Men eftersom pappan är frisk så har han en frisk X-kromosom. Mamman, hon är också frisk, så hon måste också ha en frisk dominant X-kromosom. Men för att pojken här ska kunna få den här sjuka så måste hon ha den också. Om vi tittar här på pojkarna. Så kan vi, eller pojkarna, på de andra barnen så kan vi dra lite slutsatser om dem också faktiskt. Den här pojken har ju också fått sin Y-kromosom av pappan. Men han måste ju ha fått den friska X-kromosomen av mamman istället. Och flickan här har fått en frisk X-kromosom av pappan. Och av mamman har hon fått antingen frisk eller sjuk. Så hon kan vara anlagsbärare. Men det vet vi inte. Om man skulle göra ett korsningsschema här. Kanske det jag skulle ha gjort från början. Nu så satte jag ju den här på fel ställe. Så. Så har vi ju då mamman här. Och pappan. Då har vi, nej, den ska vi skriva sen. Om det blir en flicka så är det 50% risk att hon är anlagsbärare. Om det blir en pojke så är det 50% risk att han blir sjuk.